Så, Rickan tillbaka igen. Vi har en jackpot på Åby till helgen, tror jag, Krille. Är det ja, så? Ja, precis. Ja, äntligen är det dags igen. Mm. Ja, allas vår favoritbana. Ja, det där är verkligen din favorit, va? Ja, Åby gillar vi, va? Det är klart. Nu är han ju inte där längre, och Svanen och ställer till det. Så att det blir väl lite beigare, lite blekare. Mm. Jag hoppas verkligen inte att Solvalla killarna kommer ner och tar över igen. Nej. Så att, nej, men det är roligt, men framförallt ska jag aldrig någonsin, jag har ju alltid resonerat som så att man ska aldrig bry sig hur omgångarna ser ut. Man ska aldrig sticka ut hakan och säga att det är svårt eller lätt, utan man ska spela för 7-1. Ja, det, jag gillar jag det sa resonemanget. Vad var det jag sa förra veckan? En historiens svåraste V7-omgång, va? Ja, det var det, va? Ja. Ja, nej, nu spelar vi, och en krona eller 60 miljoner spelar ingen roll. 7-1 ska vi ha. Det ska vi ha. Vi börjar i den andan. Ja, ja, vad härligt. Vi får dela 60 miljoner med tre till som hittar den här raden. Ja, tyvärr verkar det bli min gode vän och eran skribent i den här fantastiska tidningen Klubb 33, Erland. Ja. Så att om han nu lyssnar, jag vet att han gör det ibland, så jag gjorde min rad och rank innan jag läste hans krönika. Ja. Mm. Det är nog första gången vi har samma idéer. Är det så? Ja. Ja, ni brukar verkligen inte ha samma tänk. Nej, den här gången är vi precis... Ja, jag började nästan skratta. Jaså, men alltså, det grejen är ju så här, Erland är ju duktig många gånger. Vad är det som gör att ni skiljer er åt då? Jag tycker han har bra faktiskt koll. Inte riktigt. Vi är nog rätt. Alltså, alla skiljer sig åt. Ja, det är klart. Men ja. Ser du något speciellt som skiljer Nej, er åt? Men han är ju oerhört mycket duktigare än vad jag är. Han lägger ju ner otroligt mycket mer tid på det. Mm. Jag går ju mer på intuition och kanske lite mer spontant och... Mm. Ja, nej, han är mycket mer seriös, ja, tycker jag. Ja, och sen om, ja, ibland, det är liksom, sen måste man ju ha lite flyt också. Mm. Bra. Ja. Har du fått senast i Klubb 33 förresten? Absolut. Så du Hussein-texten där? Jag har inte läst Hussein-krönikan. Nej, jag har läst, jag har haft mycket att göra idag, så jag har läst igenom allt det andra. Så att, Hussein har jag inte hunnit läsa än. Jag gjorde farsan Glenn där i januari för Poké Magazine och skrev Tobias då i måndags, tisdags där. Mm. Ja, för vi har Anton som har gjort hela familjen där, va? Ja. Nu kör vi. Det som jag tycker är lite tråkigt med Tobias Hussein, det är det att... att han inte har fått mer medial uppmärksamhet för det vackraste målet som har gjorts någon gång. Han gör det mot världens bästa fotbollslag. Väst till Tyskland. Ja, det målet går inte av medan så. Ja, jag önskar jag hade mer yta. För han pratar mycket, eller vi pratar mycket om det där. Vi snackar mycket om Sebastian Larssons känsla i passen. Ja. Jag försökte få ner det att han sa det. Den ytan som den bollen ska landa på är inte stor. Nej, det var en chip, en golfchip på 60-70 meter. Ja, den är så bra. Och tempot och skruven, han pratar mycket om detta. Det är svårt att få... För han sa så här, jag kanske inte ska sänka min egen prestation allt för mycket. Nej, men 2 veckor innan gjorde Zlatan ett mål mot Österrike som inte var... Som, det var väl 15 sidor varje dag i tidningarna. Så proportionen är olika. Mm. Men nu kör vi här. Absolut. Ja, Silver börjar med den här gången. Ja. 1600 favorit blir han igen då Prey Frontline, men vi var ju inne på det i Malmö också att formen kanske är på väg lite neråt. Mm. Och jag tror fortfarande det, och jag har ett drömscenario här med en häst som jag tycker kan vara en bra utgång. För det första tror jag inte Uffe Olsson vill ha parodi Örjan Kistum i ryggen på Open Stretch, för den är extremt speedy. Okay. Jag är lite inne på att han kanske kan släppa ledningen till 4-5, och i slutändan tror jag att Lotus Elan kan sitta i ledningen. Jaha. Och Johansson stallar ju uppåt just nu. Ja, det kan mycket väl vara en bra utgång eller vinnare i det här loppet. Nu vet jag inte, jag har inte läst hur Uffe Olsson resonerar om man ska köra i ledningen eller inte, men ja, jag undrar om han verkligen vill ha ettan i rygg. Jag är inte riktigt säker på det. Om han nu överhuvudtaget kan svara ut 4-5. 3-4-5 är det ju till och med. Mm. Jag har i alla fall rankat 5-2-1 i det här loppet. Okay. Jag tar bort 9:an, Stelton. Jag tror att det blir jobbigt för han i silver. Man rundar inte de här hästarna. Och framförallt då Björn, Uffe Olsson och Örjan Kihlström. Det blir definitivt inte någon körning första halvvarv. Det är ett par hundra meter. Sen fogar de in sig. Mm. De här gubbarna. Ja. För stallkörningar ska vi inte prata om. Nej, vi gör inte det. Det brukar bli lite gnäll då. Ja. Mm.
Vi går vidare till Stona, lärlingarna. Jag får bara repetera vilka hästar du hade med där. 5-2-1. 5-2-1, bra. Mm. Och Erland och jag spikar samma häst här. Ja. Nu är det ju lärlingslopp, så naturligtvis så jag har inte en tanke på att spika den här hästen. Men absolut första häst, A-häst eller utgång eller vad man nu kallar det. Det är nummer 6 här, superkurios. Mm. Möter framförallt och 9:an är klar favorit, ser jag. Eller klar, men den är favorit. Men jag tror 6:an får en bättre resa. Mm. Den är bra, framförallt kusken är ju en jättetalang. Jag hoppas verkligen kommer gå bra för han. Så att, på det här lilla systemet så måste vi spika. Jag ska inte säga att det är svåra lopp, men det är kluriga lopp då. Mm. Jo, men det är ju det som är förutsättningen. Vi snackar ju lite här för att kunna inte bara snacka med storspelarna, utan även de som kanske vill lägga en lax eller två eller spela ett litet lag, va? Ja. Mm. Om jag skulle spela för, vad gör vi för 1000 kronor, då hade jag spikat 6:an här. Mm. Man har inte råd att gardera. Det kostar en 7-8 hästar kanske annars. Så... Ja, men det går lite överens med ditt vanliga tänk också. Alltså här ska man väl ha alla typ. Eller ja, man ska ha massa hästar. Men, ja, många. Men klar utgång första häst tycker jag. Det är skönt att spika ett sånt lopp också. För det är inte många andra som gör om man säger så. Nej, det är det verkligen inte. Ja, Erland då, men... Ja, jo. Ja, nej, men vi spikar den på det här systemet. Gillar det. Klar första häst i alla fall. Mm. Mm. Gulddivisionen, kommer Marre ut igen här, och visst, den får väl vinna då, men då vinner inte jag, inte Erland och inga andra heller, tror jag. Tar du inte med den ens? Jo, jag har många hästar här. Just nu i gulddivisionen så, ja, det krävs mycket sträck här. Mm. Mitt loppscenario är ju att 1-2 här, någon av de här ska sitta i ledning, men jag är lite inne på att Johnny Tactic kommer köra fram rätt så snabbt med Jaggelface. Mm. Och jag tror inte de vill ta emot honom. Jag tror att han får släpp till ledning och drar ett stenhårt tempo. Jag är lite inne på att han kan vinna. Okej. Okay. Om jag läser lite här på Ludde så vill han väl till Frankrike. Och det är väl dags att vässa formen här. Jag tror att det är en... att han kan vara en bra spetsvinnare efter ett litet tag. Om de nu resonerar rätt. För den är ingen rolig att få över sen. Nej. Den är absolut inte stenhård. Det är klart första F för mig, men som jag sa, jag har många här. Jag har rankat i alla fall 6, 2, 1, 9, 7, 11, 8. Du vet ju, jag jobbar ju lite grann, jag skriver ju ner dem i ordning. Har du med alla de hästarna? 1, 2, 6, 7, 8, 9, 11 har jag med. Mm. 1, 2, ja just det, som du säger. Nej, jag säger första häst. Ja, men det är inte, säg två hästar som du helst ser vinner där, och vilka kommer ge högst odds? Ja, Jaggelface, det är inte sträcka på någonting. Nej. Ja, det vore ju en kanonvinnare. Oasis B, eftersom man floppade sist och var på mitten, den blir inte heller hårt spelad. David Sisu. Mm. De som är sträckade är ju tvåan och Maradja naturligtvis. Marre blir ju omgångens största favorit. Det blir han ju alltid för den delen. Jo, men den är ju helt, alltså, den är ju helt klart... du tycker den är helt klart överspelad? Ja, från bricka 8 han backar här, Örjan. Nu har de ju vässat den tydligen in och jobbar här på Solvalla. Men jag är helt säker på att de backar med den här från bricka 8. Det tror jag. Mm. Bra, bra. Då kör vi lopp 4. Mm. Klass 2. Mm. Det här är väl försök, det här är ju ett annandagsfinalerna det här, va? Mm. Ja, det är det. Klassförsök 7. Ja. Corleone Boko med Jorma Kontio känns väl jätteintressant i det här loppet. Det handlar ju om att hålla ut 6:an som jag vet har blivit singlad i mycket tidningar som jag har läst här i veckan. Och är klar streckfavorit. Nästan dubbelt så mycket som 5 och 9. Sida vid sida, vi var inne där på det där förut. Sida vid sida, det är inte särskilt lätt att ta en längd då. Jorma är ju ruskigt vass bakom bilen. Mm. Jag tror han är väl medveten om att det gäller att svara ut 3-6:an här om spetskörningen. Okay. Men jag har garderat. Jag har rankat 5, nu vill du ha dem i ordning. Jag har 3, 5, 6, 7, 9, 10. Alltså för de som kan lite bättre, det är ju roligt att höra hur du rankat dem också. Så det är bara när det är... 5, 3, 6, 9, 7, 10 har jag rankat. Okej. Okay. Mm. Och det är ganska nära så som Erland tänker också i sin ranking.
Ja, jag såg Carl-Johan Boko var först faktiskt. Mm. Nu kommer han och säger att han grillar bara gör som jag säger. Men du vet, han vet ju om att det är ni lirar lika då. Ja, men det är bra. Ja, så får det bli. Dubbelkväll, vad heter det? 15 hästarsloppet här då. Mm. Med fyraåringar. Det är väl 14, det är 13 struken va? Ja, 13 struken, 14 hästar kvar. Jättesvårt lopp. Tore är bra favorit. Och visst, han är ju jättebra. Där. Svanens gamla häst. Erik kör också bra kusk och allting. Men står på 20 meters tillägg. Jag tror att om han skulle gå felfritt så tror jag att nummer 4, Björn Goop, vinner det här loppet från ledningen. Om den går felfritt. Det är ju ingen rolig spår fjärde, men Björn kan sitt Åby. Lite sträckad. Kan komma till ledning efter ett tag om den går felfritt och då är han svår. Hon. Mm. Jag tror det är en bra första häst i det här loppet, det tycker jag. Det var någon i tidningen Klubb 33 som snackade om Saxo Holmsminde eller vad den heter. Marcus Savin. Ja. Ja. Visst, det kan det absolut, men det är 20 meters tillägg och de här, när de ger sig iväg i spåren, de här lite mer oerfarna kuskarna, det är inte särskilt lätt att veta när man ska gå, hur man ska gå. Nej, det är mycket, det ska förbi mycket där. Mm. Ja, det är 13 hästar. Ja, jag har rankat här 4, 11, 7. Mm. 10, 8. Det var vi har råd med, men sträcka på tycker jag. Då får jag det till 4, 7, 8, 10 och 11. 4, 7, 8, 10, 11, ja. Jättebra. Mm. Är det spik i näst sista eller sista? Jag gissar på nej, det blir det sista. Nej, inte näst sista. Ja, nej, okay. Det är faktiskt i sista. Ja, hade det varit autostart hade jag spikat Mercury Broline i det här loppet. Men nu är det voltstart. Mm. Ingen strykning. Och det luktar väl lite tappstart. 2, 6, långlopp. Mm, tufft. Två hästar sticker ut här. Det är ju 2-10. Framförallt 10 är ju en riktig kanon. Mm. Tvåan är lika bra den. Men spår 2 och 2-6. Det är de två som blir sträckade i det här loppet. Mycket snack om 8 också. Okej. Okay. Ja, men jag har tagit med en beroende lite grann på kusk och häst. Lite grann. Jag har tagit med 11 också. Jag har tagit med de här tre sträckade. 2, 8, 10. Men så nummer 11 med Flemming. Jag gillar honom på Åby. Hans hästar går ofta bra på västkusten. Nära och ja. Var det inte Flemming som körde häst när du vann stort? Nej. Jo, det var det första loppet. Det var det, så var det. Ja. Jag minns att du snackade om det. Mm. Det var det han vann. Gick han inte fina pengar då också? Eller var det en favorit? Nej, jag måste sträcka på någonting. Det var rensade i första loppet där. Framförallt gick han ju runt. Om jag för mig det var 1600 meter. Inte hovande hästen heter som ledde det loppet. Men han gick ju runt om från bakspåren. Det var ju ruggigt bra den gången. Men han gillar Åby och Flemming. Mm, jättebra. Så att, 2, 8, 10, 11 har vi med det här loppet. Nu ska vi se vad du hittat för en god spik. Ja, absolut. Det är ju två hästar som sticker ut där. Melby Amiral och Melby Viking. Melby Viking tror jag är för kort distans på. Han hamnar absolut sist här redan i starten. Melby Amiral har imponerat otroligt. Men jag väljer spika Bayer här med Örjan. Okej. Okay. Ja. Han kommer nog inte förbi 1 och 2 direkt i starten, men jag tror att han kan få ryggledan. Han kan till och med ta ledning om han vill. Jag vet inte hur de har utrustat det huvudlaget på den här, men den är ruggigt startsnabb. Mm. Den var i alla fall hos Hultman en gång i tiden. Men jag tror att han är väl medveten om att ryggledan, då tror jag att det här loppet är slut. Ryggledan och slut. Då kör vi på det. Bye, ja. Air. Ettan och sen trycker han väl till den lite för att komma ner i vinnarhållet. Det är väl scenariot då för mig. Och direkt kommer ju femman upp i döden. Så åttan ger sig iväg tidigt. Det blir hårt temper i det här loppet. Det är jävligt roligt det här. Mm. Det kommer gå undan i det här loppet. Så att, ja, Bayer. Sträckad på pengamässigt av 14%. Och framförallt är formstall då, Robban. Han har kanonår. Jag tror han vinner det här loppet. Då, jag gjorde en jättesnabb överslag. Är det 2520 rader? Ja, det är exakt. Du får betala det här lite större den här gången. Mm. Det är jackpot och vi säger att de som... Jag vet att många lyssnar på det här och det kan finnas någon som kan tycka att, det är, att de inte har råd med det. Carl-Johan Boko då? Carl-Johan Boko i vilket lopp? Fjärde loppet om man vill reducera ner och spela ännu mindre system. Just det.
Corleone Boko, spik på den då, eller? Ja, då kommer man ju ner till kanske ett par hundralappar bara. Ja, då får du ner det. Ja, men du förstår vad jag menar. Det är ett bra tänk, tror jag. Ja. För de som känner att de vill lägga 200 spänn var, några grabbar, och så ja. Ja, det här är ju 1200 kronor då, men då kan jag ju säga återigen vad jag tycker. Då är det bättre att han ringer upp några kompisar och lägger 1200 kronor. Mycket bra. Bolagsspel är absolut överlägset. Man har inte råd att spela V7 själv. Man kanske till och med inte ska spela om man inte kan lägga lite grann i alla fall i ett system eller få ihop några poler. Antingen spelar man Harry Boy eller så går man ihop några stycken. Ja. Det är jättekul. Det är roligt. Och det tär inte på plånboken så mycket. Jag brukar säga, för att vinna måste man ha råd att förlora. Ja. Och det är delad glädje, dubbel glädje, det vet du. Ja, jag tycker det. Du var inte ledsen att skicka ut 7 miljoner och 14 miljoner till dina polare, eller hur var det? Nej, jag gjorde någon Aftonbladig grej här tidigare idag. Jag sa ju det. Det är himla kul alltså med bolagsspel. Tänk en kompis till mig då som stod i Montreal Canadiens omklädningsrum den här kvällen. Så ringer vi upp honom och berättar att han har vunnit vad han nu fick. Han fick långt över 6 miljoner. Mm. Och han står i NHL omklädningsrum och säger till killarna, grabbar, jag har vunnit en, han säljer skridskor eller vad fan det är, Foppas toffen, vad kallar det, Crooks. Ja, Crocs, ja. Ja, då säger jag vunnit en miljon kanadadollar precis. Jag bjuder på krogen. Och de bara skitglada. Ja. Och det är väl vad de tjänar i månaden, va? Ja, det är väl något sånt. De hockeyspelarna. Ja, just det. Nej, det är bolagsspel överlägset. Mm, jätteroligt. Bra. Kan vi kör på det. Ja, vi kör på det. Kan man läsa artikel om det i Dagens Aftonbladet då? Eller står det på nätet också? Ja, eller vad det var, jag vet inte. Ja, jättebra. Mm. Krille, kul. Vi hoppas att vi vinner på lördag. Det gör vi. Lycka till. Hej, hej. Tja, hej.